Jag åkte till London för att tänka på hur jag vill göra med en grabb som jag har skrivit med. Det är sjukt sällan, typ aldrig, en av 100 000 som jag träffar som jag är intresserad av. Och när jag väl gör det så är det ett jättestort steg för mig. Det är jättestort och jag tar det jätteförsiktigt. Jag går framåt men otroligt försiktigt, vilket kan störa människor som inte tycker det är lika jobbigt att släppa in någon. Och jag liksom åkte dit för att så här, figure out vad jag kände liksom. Så när jag kom tillbaka så var jag så här, jag träffar honom, jag ska ge ett försök, jag ska se vart det här leder, för han verkar fett skön, han är jättetrevlig. Sen får jag ett sms att han har legat med min kompis. Så avslutningsvis, killar är lika med problem. Jag kommer att boka en resa. Jag kommer att åka själv. Jag tror att jag kommer att boka en resa till Dubai faktiskt. För att jag har släkt där. Jag har redan snackat med min pappa. Jag kommer bo där i minst en månad. Och bara fuck you all, vänner och boys. 'Cause I'm out. Nej. Alltså på riktigt. Bye.